morgon allesammans och hjärtligt välkomna till kökets middag. Idag ska jag göra en soppa som kallas för minestrone. En klassisk soppa som man gör i hela Italien. Grundingredienserna i den här soppan är oftast morot, selleri och lök. Det kallas även för en sofrito. Man tärnar grönsakerna och steker dem i olivolja utan att det tar färg. Jag har även adderat lite potatis och zucchini i den här soppan för att jag tycker att det mättar väldigt bra och zucchini är väldigt, väldigt gott. Sedan kommer jag även ha i kyckling och makaroner och sedan lite tomat också för jag tycker det ger bra kropp till soppan. På slutet kommer jag addera lite parmesan. Och jag kommer att börja med att tärna grönsakerna och steka dem utan att de tar färg. En sofrito är ju som sagt en grund i många italienska rätter. Bland annat ragù bolognese, ibland i tomatsås, många soppor, grytor. En sofrito är alltså morot, blekselleri och lök. Det är viktigt att det just är blekselleri för det ger en helt annan smak än vanlig rotselleri. Det här är en väldigt enkel rätt. Allting går ner i en och samma gryta och ska bara kokas tillsammans. Till och med pastan går ner ihop med grönsakerna och köttet. Min pappa gjorde minestrone till oss ganska ofta när vi var barn. Jag har gjort om hans recept lite grann. Jag har nämligen i kyckling i min. För att jag tycker att det är väldigt gott och det mättar. Och man blir mätt lite längre än vad man blir bara på grönsaker. Så jag kommer att blanda i kycklingen här nu tillsammans med grönsakerna. Grytan har kokat i cirka 20 minuter nu och den ser riktigt fin och mustig ut. Jag måste smaka. Den är fantastiskt god. Smakar väldigt mycket grönsaker, precis som den ska smaka. Jag kommer snart ta i pastan här så får den koka ytterligare lite till. Och sen på slutet så serverar den som det är med kanske lite olivolja på toppen och sen kommer jag riva på lite parmesan, precis som den ska serveras. Sådär, middagen är serverad. Italiensk husmanskost när den är som bäst. En minestronesoppa. Jag rekommenderar er starkt att göra den här hemma. Receptet finns på köket.se. Varsågoda!